I stort sett är det alltid så här att afghaner, de är primitiva, de är invecklade, de förstår inte så mycket. De kan inte språket, vi kan inte kommunicera, därför är de nollor. Hur är det att vara ensamkommande från Afghanistan i Sverige idag och vilka fördomar möter man? Det är förstås olika alltså, från person till person. Men vad fördomar skulle ni säga det finns om just unga afghaner? Till exempel när jag går någonstans, så varje gång jag går där så blir jag stoppad av vakten, polis där. Då vill de bara kolla om jag har något på mig eller inte. Om jag har cash på mig med en lax, då måste jag liksom berätta varför jag har dem. Alltså, jag ser det här i Stockholm också. I stan, alltså Möbelplatsen eller centralen. När man står där kommer polisen eller vakterna och frågar varför står du här? Oavsett vilka kläder man har på sig eller så kommer de fram och frågar varför väntar du här? Ja. Men jag ser också en massa andra fördomar tyvärr. Alltså man ser ensamkommande från Afghanistan som en grupp, homogen grupp. Alla ser likadana ut, alla gör samma saker. Men det är inte det. Det är en heterogen grupp med olika erfarenheter och åsikter och alla är olika. Ja. Men vad har du märkt av? Eller ni andra, finns det några andra fördomar ni har märkt av? Ja, det är det första, det största, att afghanska ungdomar har ju ett dåligt kvinnosyn. Och det är inte så. Ja. Vart har du märkt just det här? Att folk säger eller tycker att afghaner har dålig kvinnosyn? Det har jag hört väldigt många gånger i skolan, ute. Träffar man någon så säger man sitt bakgrund, då är det lite dålig stämning eller ställd stämning. Men hur upplever ni att det pratas om afghanska ensamkommande killar i grupp? Man kallar inte ungdomar. Afghanska ungdomar som är 18-19-åringar, de kallas unga, vuxna män. Men andra ungdomar i samhället, de räknas som ungdomar tills de är 21 eller till och med 25. Så att där ser vi att de som är afghanska ungdomar som är 18-19 år, de räknas inte som ungdomar. Varför tror de gör det? Alltså, många har sökt asyl i Sverige och senaste tiden, det är en ny grupp i samhället. Det oftast blir så att när någon ny kommer, då finns det mycket fördomar mot det nya. För man känner inte. De är nya, de är okända. Vilka är de? Och speciellt när man rapporterar så mycket hemska saker från Afghanistan. Med konflikter, kvinnoförtryckare och terror och taliban och allting. Man tänker inte att de har flytt från de här sakerna. Hade man velat göra de här sakerna, man hade stannat i Afghanistan. Men har ni stött på rasism nu när ni kommit till Sverige? Mycket tyvärr. Alltså, kan ni dra några exempel? Jag skulle vilja dela det här i två delar. Dels har jag märkt rasism från andra invandrare i Sverige. Eller de som identifierar sig i alla fall som invandrare. Jag har märkt att de har betett sig rasistiskt. Å andra sidan svenska samhället som majoritet. Liksom. Alltså den vita delen. I stort sett är det alltid så här att afghaner, de är primitiva, de är invecklade, de förstår inte så mycket. De kan inte språket, vi kan inte kommunicera, därför är de nollor. Det är det liksom jag har märkt mest. Och så fort liksom, när jag inte har pratat med dem, då utgår de från att jag inte kan någonting. Men tycker du det är så här likadant hela tiden? Alltså hur mycket hat och sånt man får, eller beror det på sig vad som har hänt? Typ om det dyker upp en artikel, att det blir mer, alltså värre då? Det beror på till exempel det här Asabraki-grejen. Efter det där blev ju massa hat på sociala medier. Gick man in på något Instagram-sida och läste lite om i varför var det just hat kommentarsfältet mot afghaner? För att killen han slogs med, han var afghan. Och efter det här blev det, afghaner, de har förstört för oss, de fattar ingenting, de har gått och bråkat med Asabraki. Men för de som inte vet så är Asabraki typ en jättestor artist, amerikansk artist som var i Sverige. Och sen hamnade han i bråk med en afghansk kille eller två afghanska killar. Hur märkte du av just hatet då? Kommentarsfältet, det var inte så trevliga kommentarer kan jag säga. Jag vill inte gå in i det, men det var alltid så här, afghaner, de förstör för oss alla invandrare. De fattar ingenting, de är så här, de är så där. Och då kände jag mig första gången som en grupp inom den här invandrargruppen som är utsatt för rasism av andra invandrare. Och man blir bara, det är liksom någon slags hierarki där och där är vi längst ner. När jag var i Göteborg en dag, det var en tjej som kom fram och ville snacka med mig. Frågade varifrån jag kommer, jag sa från Afghanistan. Hon frågade vad jag gör för jobb och sånt. Jag sa, men jag jobbar med hiphop, gör lite musik. De två orden, hiphop och Afghanistan,
kopplade henne till det här som hände i Stockholm med ASAP Rocky. Hon frågade mig så här, vad tycker du om det som hände i Stockholm? Jag bara, men jag tycker inte så mycket. Det är bara 2 vanliga killar som var liksom hamnat i slagsmål med varandra. Jag har inget mer att säga. Och då sa hon, men de var ju från Afghanistan. Jag bara, ja, så. Och då sa hon till mig så här, varför alla killar från Afghanistan kommer till Sverige, de hamnar i så här. Problem typ. Ja, precis. De går och säljer hash eller sånt. Varför är det så? Alla afghanska Att de hamnar i kriminalitet. killar, sa hon till mig. Jag sa till henne, du är rasist. Jag vill inte snacka med dig. Då gick jag därifrån. Men har ni andra typ stött på rasism och fördomar? Första gången jag var i centrum, jag hörde en kille sa till mig, åk hem. Jag visste inte vad jag skulle säga, vad jag skulle göra. Helt från ingenstans? Ja. Jag stod där och han bara, åk hem, ditt jävla... Någonting sa han. Men jag gjorde inget. Jag visste inte. Jag hade hört att det finns rasism och så. Men hur kändes det i efterhand? Ja. Man mådde inte bra. Man kände sig inte välkommen i det här samhället. Jag som försökte vara så här skötsam, jag försökte lära mig språket och ville vara en del av samhället. Men när man hör såna grejer, när man ser, det känns inte bra. Jalil, har du stött på rasism och fördomar? Ja, såklart. Många gånger i skolan. Det första man hör att någon ser bakom dig, så ser de att de sjunger att vi är afghaner, vi är soldater. Och det är någonting som drar som ett rasistiskt skämt. Vart kommer det ifrån? Det är en låt. Några afghanska killar har sjungit vi är afghaner, vi är soldater. Men det är såna typ, man skämtar mycket. Precis. Det är mycket skämt att höra. Vad skulle du säga? Skulle du säga något? Ja, alltså till en början det här liksom vi är afghaner, vi är soldater. Till en början var roligt. Men sen efter det här att de liksom drar på det och säger varje dag på skolan och skriker bakom dig. Vi är afghaner, vi är soldater, Muhammad. Alltså det är liksom det också, det känns inte så bra. En annan grej jag tänkte på. Just i det här avsnittet kommer vi fokusera på unga killar som flytt från Afghanistan. Och det är ju för att det är flest killar som kommer till Sverige för att söka asyl. Varför är det så? Varför är det inte så många tjejer till exempel som kommer hit? Det finns tjejer också. Jag vet inte hur många procent, men det är ganska många som ensamkommande tjejer också. Men problemet är att det är svårt att ta sig hit till Sverige. Det är jättesvårt. Alla berättar, jag kom som ensamkommande själv, men sen så har jag träffat många andra ensamkommande och jobbat med dem. Alla berättar hur svårt resan kan vara till Sverige. Varför är det svårare att vara tjej? Alltså man är utsatt under den här resan. Man kan bli jagad av polisen, bli skjuten. Vad ser ni andra? Jag skulle säga på det här att liksom, det har att göra lite med hederskultur också. Att som tjej eller kvinna liksom, överhuvudtaget så är man traditionellt sett hela familjens heder. Och ifall man ska skicka den här tjejen iväg och det ska hända någonting med den, så familjen får ett väldigt, väldigt dåligt rykte i flera generationer kanske. Att de lät deras dotter liksom åka iväg på den här farliga vägen trots att de visste att det skulle vara så pass farligt. Det finns många som inte får. Men jag tänkte, sakerna man får höra och så här, är det skillnad på om ni är ensamma eller om ni är så här, med en större grupp med andra afghanska killar? Märker ni av skillnad? På vilket sätt? Alltså, jag kan inte vara i Nordsam med andra afghanska killar. Inte? Nej, det går inte. Då betyder det att vi gör någonting där. Alltså, afghanska killar kan inte hänga där i... Men vad är det som händer om du till exempel går dit med massa polisen andra? kommer. Om någon ser oss att det är ett bara att ni går där? killar. Ja, afghanska killar. Ja, inte går bara. Men om vi står där och hänger. Om någon ser oss, de kommer ringa till dem och säga men det finns ett gäng afghanska killar här. Kom och ta dem. Och då plockar, och vad gör de då? De tar de kommer, kollar på lägg, letar efter något. Om vi har hasch eller något på oss. Om vi inte har det så måste vi gå. Vi får inte hänga där. Du får inte hänga där alls? Nej. Jag går inte heller ut i en grupp. Alltså bara afghanska ungdomar. Jag gör inte det heller. Inte? Alltså jag tror det är för att man har det. Jag har fått frågan varför afghanska killar går i grupp. Dels för att det är en kulturell grej. Det är vanligare i hemlandet om man går som en grupp. Mer kollektivt, inte så mycket individuellt som i Sverige. Men dels för att man har inte kanske så många andra vänner, svenska vänner. Sverige är världens svåraste land att få nya vänner i. Så att man har inga andra att umgås. Men om vi snackar lite om så här, media. Hur skulle ni säga att media skildrar just afghanska killar som grupp? Vad brukar sägas? Så här, vad är mediebilden av typ er som grupp? Det första är ju att
ordet våldtäktsman har ju också ett stort betydelse där de sätter på oss. Att det är människor som har ju fuskat med sin ålder och har ju kommit här, inte är riktigt barn eller ungdom. Och de är ju helt enkelt vuxna man som har ju kommit sen i samhället. Att de anser att ni typ fuskat med er ålder. Precis. Och det, när man kommer ner i skolan, då tänker alla på så sätt. Och då undviker de att börja kommunicera med mig. Ja, men som afghan får man inte vara liksom runt 18. det är så här, antingen är man 15 eller tar man ett stort kliv till 25. Ja. Det är som däremellan finns inte. De utgår från att du inte är det. Media rapporterar mycket om det som händer i Afghanistan. Och man kopplar, de som är här, de är farliga, de är hotfulla och de är här för att skapa problem för oss andra i samhället. Men ett exempel var ett avsnitt ur Uppdrag granskning. De hade liksom granskat där om våldtäkter och sånt. Och efter det där, jag vet inte hur de gjorde det, men efter det där blev det massa artiklar om att afghaner är alla våldtäktsmän. Och de har attackerat på något sätt Sverige. Alltså, det var den bilden de gav till alla. De hade intervjuat några killar i stan om deras kvinnosyn. Och de hade sagt, nej men vi alla är så här. Vi alla tänker liksom att inte respektera kvinnor och sådana saker. Jag bara, är det här underlag eller? Vad är det för underlag? Att de där representerar er alla. De representerade oss alla. Just, jag vill bara påpeka att vi inte har någon från Uppdrag granskning som kan svara. Eller så, Nej. tyvärr, som kan svara. Men om du går in på just hur det har påverkat dig som person och din relation med andra. Ja, det är inte så här att du går fram och säger, hej jag är afghan. Vad heter du? Nej, det är det sista som dyker upp liksom, i konversationen. Men känner ni andra att ni På blir tal om lite... det, en kompis berättade att en tjej kom fram till honom och frågade så här, vad heter du och ville snacka med honom och ville bli kompisar. Och sen frågade, var kommer du ifrån? Han svarade Afghanistan. Hon bara, du är snygg men du kommer från Afghanistan så vi kan inte bli vänner. Nice. När jag är ute på en fest, om jag vill vara ensam, då säger jag att jag är från Afghanistan. När jag säger att jag är från Indien, det går jättebra också. Pakistan, alltså, det är jättestort. Okej, men känner ni andra att ni blivit så försiktigare? Eller lite Jag har mer? blivit försiktig. Men jag försöker så här, förklara att jag har bott länge i Sverige för att visa att jag är inte som de andra. Ja. Och Men inte heller att man är dålig bara för att man inte bott här länge. Alltså, Nej. Jag är inte bara en afghansk kille. Jag har massa andra egenskaper, vad ska man kalla det? Åsikter och så. ja. Men när ni kom till Sverige, har ni så exempel på typ hjälp ni fått eller så positiva grejer som ni har varit med om? Typ kanske tidigare minnen från när ni kom till Sverige? Gud, ja. Alltså, jag träffade människor som jag lärde mig liksom vad mänskligheten betyder egentligen. Att jag inte hade någonting, men de hjälpte mig ändå. Det var mina lärare, familjen som jag bodde hos. Jag bor hos där, alltså fortfarande där. Så de människorna, de lärde mig allt. Om samhället, om mänskligheten i stort sett. Ja. Faktiskt. Ja. Enligt en rapport från Karolinska institutet så finns det en utbredd psykisk ohälsa just hos ensamkommande barn och unga. Och en mycket högre andel som begår självmord än andra i samma ålder. Vad är reaktionen på det? Den här gruppen är väldigt utsatt. Man har väntat på uppehållstillstånd, det är jätteviktigt om man får veta om man får stanna i landet eller inte. I flera år, 3-4 år. Ja. Innan 2014 var det så här, några månader. 3-4 månader, nu är det 3-4 år. Man vet inte vad som kommer att hända med en. Man kan inte planera sitt liv. Speciellt 3-4 år av en ungdomsliv, det är jättemycket. Samtidigt som man är utsatt av olika skäl. Man är ny i Sverige, man kan inte språket, man känner inte till systemet. Och sen att vissa tyvärr tvingas... De kan inte fortsätta sina skolor. Jag förstår. Inte gå till skolan och ha någon sysselsättning och göra någonting i dagarna. De Det är är väldigt hemma. osäkert typ också. Ja. Jag hade en vän som tog livet av sig. Han bodde i Lysekil. I Afghanistan tappade han allt han hade. Mamma, pappa, syster, broder och sånt. Alla dog där. Så han kom till Sverige med massa hopp. Byggde ett liv här, gick skolan, kom hem. Och så fick han avslag. Så fick han ett avslag till och ett till. Och då kände han så här, men jag har ingenting nu.
Det betyder ingenting att jag går i skolan, att jag bygger ett liv. För jag kan inte liksom stanna här. Jag snackade med honom jättemycket innan det också. Han var så här väldigt glad, skojade med mig, men jag visste att han inte mår liksom, att han inte är så lycklig som han ser ut. Jag visste det, men han tog livet av sig. Och när jag fick mitt avslag, det var också så. Samma sak. Jag var ju 18 då, jag hade ingenting. Jag gick i skolan, jag försökte bygga ett liv här också. Vad tänkte du då när du fick avslaget? Alltså man mår inte så bra, du vet. Jag tänkte så här, men fan, jag har ingenting här. Jag har en syster i Afghanistan som tänker på mig, som vill komma hit. Och då tänker jag så här, men jag kan inte stanna här. Varför ska jag har jättemycket ansvar på mina axlar, du vet. Inte bara för mitt liv, för deras liv också. Mamma och syster. Och då var det väldigt tungt. Det var för tungt. Man tänker jättemycket. Hur är det nu? Har du nej, jag har inte det fortfarande. Du är fortfarande på det här avslaget? Ja. Är det att du överklagar typ? Ja, precis. Ja. Jag hade fått avslag faktiskt. Du hade fått ett avslag? Ja, jag fick avslag. Jag sökte asyl 2015. Sen väntade jag 2 år. Sen fick jag avslag. Och då mår man inte bra liksom, ifall man väntar liksom, i 2-3 år. Och alla runt omkring dig bara har sagt att det kommer gå bra, och plugga på och liksom gå i skolan, kom tillbaka. Och hela tiden du har känt den här osäkerheten att tänk att du inte har något personnummer, kan du bygga ett liv? Nej, jag tror inte det. Om ni skulle ge tips till typ media och tidningar och allt det här, vad skulle ni vilja säga till dem? Hur kan man göra det bättre? Alltså jag skulle säga att media skriver bra grejer om afghanska killar också. Men folk läser inte det. Det är inte sexigt att skriva bra om afghanska killar. Det säljer inte ifall du liksom skriver. Jag tror att man skriver inte så mycket bra saker heller. Det finns många bra exempel. Folk som har lyckats. Många ensamkommande som har lyckats, som har ett bra liv, går i skolan och har lyckats på en kort tid. Sådana exempel man lyfter inte så mycket som man borde göra. Att man behöver balansera lite. Det skriva om dåliga saker, men också om bra saker som händer för de som kommer till Sverige. Det sista jag undrar, vad har ni så här, om vi blickar framåt, vad har ni för planer och drömmar för framtiden? Framtiden? Hemliga. Alltså man vill inte sätta upp ett mål, för att ifall man inte når det, då känns det inte bra. Vad skulle du vilja göra? Har du någon dröm eller? Det behöver inte vara att du måste bli det. Jag vill vara nyttig framför allt. För mig, för min omgivning, för samhället i helhet. Men då vill jag hitta någonstans i samhället där jag kan vara nyttigast. Det är det. Och det kan vara advokat, det kan vara psykolog, det kan vara vad som helst. Jag har samma tankar. Jag läser statsvetenskap, tänker jobba med människor i samhället. Jag har fått mycket hjälp på uppehållstillstånd, en möjlighet och chans att kunna gå vidare i livet. Så nu vill jag ge tillbaka. Jobba generellt i samhället för att minska de här klyftorna mellan människor, segregation och utanförskap som finns i samhället. Jag läser också samhällsprogrammet andra året, så mitt intresse går också att jag vill jobba i samhället, hjälpa människor och lyfta upp de klyftor och lösa upp problemet i samhället. Och därför är vi här idag. Mushtaq, du då? Vad vill du göra? Alltså, jag saknar min mor jättemycket. Så när du sa så här, vad är din dröm och sånt? Jag såg henne bara. Det var 6 år sedan. Jag hoppas att jag kan se henne igen. Det är det största jag önskar just nu. Och sen vill jag ändra på världen med musik. Musik är ju det är min power. Så det är det jag vill göra. Jag vill bli orkesterns dirigent. Resa runt hela världen, skapa musik, nya musik, lära de andra spela musik. Nice. Jättefint. Ja. Guys, tack så jättemycket för att ni ville vara med. Och tack till er som tittade. Har du något ämne du tycker vi borde ta upp, så får du skriva till oss. Så hörs vi snart igen. Ha det bra, hej då!